Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies slipping. Hej allihopa, nu är vi framme i Stockholm. Vi har precis checkat in på Scandic Malmö. Vi skulle inte checka in förrän klockan 3 egentligen, men vårt rum var färdigt och klockan är bara 12 nu, så det är jätteskönt. Kan vi liksom få fräscha till oss lite och göra vi oss innan vi går ut och käkar lunch. Tänkte jag ska... Vad gör du för ljud? Jag tänkte jag skulle visa er rummet lite snabbt bara. Vi bor i ett jättegulligt litet rum. Ska du ta på vloggen istället? Ja! Ja, men i alla fall. Så här ser det ut när man kommer in. Toalett till höger. Och liten, jag vet inte, hall area till vänster. En full face mirror. Olla. Och en liten prinsesslampa i hörnet. Och en styck snygg tjej fick man på köpet. Fick man på köpet. Har vi även ett litet badrum. Här. Så ser det ut. Jättefint. Så ja, nu var vår tanke helt enkelt att sushi. Vi... Sushi. Äta sushi. Sushi! Tanken var att vi skulle käka sushi. Ja. Någonstans i närheten. Och sen måste jag gå till Kicks och köpa lösögonfransar. Och sen ska vi väl börja göra oss redo inför guldtiden. Yay! Så taggade hon. It's a night to stay up late. Things we have to do can wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect. Nu är vi tillbaka på hotellet efter att ha varit ute en liten sväng på stan. Vi bor som jag sa på Scandic Malmö, som ligger precis vid Medborgarplatsen, så att vi har gått runt lite här på Söder och käkat sushi till lunch. Vilket jag tror att jag glömde filma, men ja. Och sen så har vi gått runt och kikat lite i butiker och nu har vi precis kommit tillbaka till hotellet. Vi har fått en liten present från... en liten present från hotellet och från ett litet fruktfat och en liten påse med lite vitamin well för att ladda upp inför... guldtuben. Zlatans vitamin well. Och sen har vi här vitamin well guldtuben. Vitamin well guldtuben Kina Teatern 2 maj 2015. Hashtag vitamin well guldtuben. Tack så jättemycket till vitamin well och till Scandic Malmö för att vi får lov att bo här under vår vistelse i Stockholm. Nu tänkte vi korka upp en liten flaska vin och börja göra vid oss, för klockan är typ 2:30 och om 3 timmar så ska vi vara på Kina Teatern och beträda röda mattan. Så att lite vin och lite musik, lite frukt, lite vitamin well och kanske en drink i baren och sen är vi redo. Hej allihopa, nu är vi redo och färdiga inför guldtuben. Vi sitter just nu i hotellbaren och dricker oss en Cosmo och väntar på vår taxi som ska komma och hämta upp oss. Så nästa gång vi ses är på guldtuben. Take a long walk till we start to freeze here in small towns. Här är det Whitney Houston på sina konserter. The Whitney Ball. Hello. Jag är nervös, Susanna Witt. Och jag är en väldigt dålig talare, så att jag går inte av scenen, för jag tänkte presentera årets, vad är det? Årets artist. Årets artist, ja. Okej, om man frågade folk så tror jag att folk skulle säga att vi är inga artister, så egentligen undrar jag vad fan vi gör här.
När tekniken krymper världen så den ryms ut din hand. Och när var och en som följer lätt kan hitta. Och när nästan var person i varje stad, i varje land kommenterar, likar, länkar eller twittrar. När två bröder ifrån kusten kan nå ut till 1 miljon. Medan tv-hus läggs ner och pensioneras. Då är det lätt att känna framtidstro och glödande passion. När branschen som vi älskar reformeras. Då är det lätt att känna hybrisen. Från gässan ner till skon. När det bara är på vår front det presteras. Hej allihopa! Nu var han festen! Wow, 1, 2, 3! Pass hits! 1, 2, 3! Har alla det bra? Ja! Jag har delat ut pris en gång innan i sådana här häftiga sammanhang på Hamsterpaj-galan. Och Lunarstorm-galan så länge sedan. Ja, jag har egentligen bara kommit hit för att säga de magiska åren. Ni vet då. De nominerade är... Jag har ett litet problem med min kropp och det är att jag har en extremt liten kissblåsa. Och jag tänkte innan jag gick in här, ska jag gå på toan sista gång? Nej, jag klarar mig. Så jag har suttit där och varit skitkissnödig. Och sen när man ser sitt eget, eller sin egen liksom, nu när jag kommer upp här. Det trycker på. Men, ja, jag vet, jag är skitdålig på taktal. Så jag tänkte bara säga, alltså kan vi prata om alla fantastiska människor som har stått utanför och skrikit liksom hela eftermiddagen? Kan vi prata om alla som sitter här uppe? Är vi hemma igen från Guldtuben och efterfesten och käka donken i sängen, alltså mina fötter gör så jävla ont. Så det är hemskt, det är det värsta jag varit med hela mitt liv tror jag. Så nu ska vi käka donken och sen ska vi gå och lägga oss så hörs vi imorgon. Godnatt! Puss puss! Over the summer breeze, out of safe songs, finding hidden caves, all the wet stones shaped by the ocean waves. It's a night to stay up late. Things we have to do can wait. We've got catch. Nu har vi checkat ut från hotellet och lämnat våra väskor. Och nu ska vi ta tunnelbanan in till T-centralen och tänkte gå lite och hoppa. Så det är vad som är på agendan. Det är som är på agendan idag innan vi drar oss hem ikväll. Stay up for the sun, we'll speak a wish. There is no way we'll be
heter Lita. Hej då. Alltså det är så jobbigt. Vill ni ha en haul på vad jag har köpt i Stockholm så får ni jättegärna lägga en kommentar. I kommentarsfältet så kommer jag att spela in det. Vi har några butiker till som vi ska gå i innan vi sätter oss någonstans och käkar lunch. Och sen är det dags att stiga tillbaka till hotellet och hämta väskorna. Och åka hem igen för denna gången. Nu sitter vi på perrongen och väntar på tåget som ska ta oss hem till Helsingborg igen. Jag har inte vloggat så mycket nu på eftermiddagen. Vi har mest bara sprungit runt i butiker. Sen har vi varit och käkat lunch på Fridays och även hämtat våra väskor på hotellet. Och nu sitter vi som sagt på centralen och väntar på tåget. Det blev en liten sväng inom Lush, en till sväng inom Lush. Och nu ska vi åka hem. Jättetrött och ser fram emot att sätta mig i sätet och bara sova. Klockan är 9:05 och vårt tåg går om 12 minuter. Och sen så är vi tillbaka hemma i Helsingborg om hur många timmar? 5 timmar typ. Vi ska vara hemma igen vid 10:30. Nu är klockan 9:20 och vårt, eller ja, vi sitter i Lund nu och ska hoppa på tåget mot Helsingborg. Oh yes. Tåget mot Helsingborg och det kommer ni. Så jag tänkte att jag skulle avsluta denna vloggen och hoppas att ni har tyckt att den var rolig. Jag tycker att jättekul att vlogga. Men som sagt, vill ni se en haul från det jag har köpt i Stockholm så lämna en kommentar i kommentarsfältet så spelar jag jättegärna in det till er. Och ni ska hoppa på tåget.